Och vinnare är Searching for Sugar Man. Kristallen till årets dokumentär gick till Searching for Sugar Man. Med juryns motivering för en gripande skildring av ett gripande människoöde. Programmet producerades av Malik Benjeloun. Tack så mycket, tack så mycket. Inte ska ni stå upp för mig, jag är ju bara lillebror. Eller jag är faktiskt storebror till Malik. Och jag vet att han hade blivit så glad för den här. För Malik är en väldigt glad person. Jag säger är, för jag har inte riktigt börjat med det där med imperfekten. Och jag vet också att arbetet med den här filmen, den beredde honom så otroligt mycket glädje. Och när man tittar på alla utmärkelser och alla kommentarer runt den här filmen så verkar det som att det har smittat av sig lite grann, den där glädjen. Och jag tycker ju att det är en otroligt bra film, det kan jag säga, rent objektivt. Malik, jag är otroligt stolt över dig. Jag är väldigt mallig över att du är min bror. Saknaden är oändlig och det gör väldigt ont. Tack så mycket.